och välkommen tillbaka till Floating Code. Idag så ska vi prata om något som är supervanligt i nästan alla Roblox-spel, nämligen Leader Stats. Och vad är ens det? Jo, det är det här lilla som du ser bredvid spelarnamnet, oftast högst uppe till höger eller vänster, som kan vara pengar eller olika nivåer, det kan vara poäng eller det som spelet väljer att man ska visa till spelaren som laddar in. Så om man ska börja tänka så här, vad är ens Leader Stats? Jo, Leader Stats det är en speciell mapp i varje spelare som Roblox automatiskt får eller visar i spelets topplista. Så det är det här lilla fönstret med namn och siffror uppe till höger. Om du lägger till värden i den här mappen, som till exempel pengar eller nivåer, så syns det direkt i spelet och det är precis det vi ska göra idag. Så låt oss nu skapa ett enkelt skript som ger varje spelare 100 pengar eller en level när det går in i spelet. Och det här skriptet måste vi göra då under Explorer. Och så går vi in under där det står Server Script Service. Och där kan ni antingen högerklicka eller trycka på plustecknet och skapa ett nytt skript. Och för att göra det enkelt för oss att komma ihåg vad det här skriptet är för någonting, så kan ni döpa om den till Leader Stats. Och då kommer ni enkelt kunna hitta den mycket snabbare. Så nu så ska vi börja skapa ett enkelt skript som ger varje spelare 100 pengar, tänker jag. Vi börjar med första raden, så kommer vi skriva in game players .player added connect function player. Så här säger vi först till spelet att när en spelare läggs till eller när någon joinar spelet, då ska vi göra något. Så det här är alltså början av vårt kodning. Så fortsätter vi med rad nummer 2. Här skriver vi in local leader stats är lika med instance new och så folder player. Och vi fortsätter redan på nästa rad. Så leader stats .name inom situationstecken leader stats. Så här då skapar vi en mapp i spelaren som heter Leader Stats. Så det är just den här mappen som Roblox kommer leta efter för att visa poäng i den här topplistan. Så, de nästa raderna så kommer vi börja skriva, nu kommer vi försöka hitta pengarna. Så local money är lika med instance.new inom parentes och situationstecken int value och leader stats. Vi hoppar ner till nästa rad och här så ska vi skriva in money.name inom situationstecken money. Ni kan också skriva pengar. Jag skriver på engelska nu, men money.value är lika med 100 om ni vill att de ska börja med 100, eller så väljer ni en valfri siffra. Så nu har vi skapat ett helt nytt heltalsvärde som heter money, alltså pengar, och ger varje spelare 100 pengar när det går in i spelet. Och ni kan även kopiera den här lilla textraden, de här 3 raderna. För nu tänker jag att vi ska göra de här levlarna. Så att vi kopierar den och så klistrar vi in den. Och nu behöver vi ändra allt där det står money. Ska vi ändra till level. Så nu ändrar jag allt till level. Så till sist la vi in ett värde för level, det är alltså spelarens nivå, och jag vill att vi ska alltid börja på nivå 1 så att man alltid går uppåt. Så om vi nu testar och kör spelet och öppnar Leader Stats-fönstret uppe till höger, så kommer du se att varje spelare får 100 pengar och är på nivå 1 direkt när det joinar ditt spel. Och så där! Nu vet du hur du skapar Leader Stats i Roblox Studio. Och det här kan du använda till allt ifrån poängsystem till experience och olika achievements. Så glöm nu inte att prenumerera på den här kanalen och tryck gärna på en tummen upp för att gilla den här videon för fler Roblox tutorials, och ställ gärna frågor i kommentarerna.
Tills dess, vi ses nästa söndag. Flyt lugnt!